fick det regna. Tusen tack. Titta kameran. Fan, vi behöver mer flyg. Ja, men de står där borta, det regnar ju. Ja. Men ni duger väl? Vad fan, man ser ju jättekonstigt. Vi har ju lånat kameran, så vi vill ju inte att den ska kameran. Vara blöt om vi får stöd. Förra gången vi spelade här, här är vi två personer ja. I publiken. Det var en man och hans dotter. Ja. Så det här är ju publikrekord ja, med i Vansbro. Stora smått. Det är typ publikrekord i största allmänhet. Vi fick ju höra att vi inte är härifrån, och därför kan man komma hit och fem minuter. Men jag tycker att även om man är från Vansbro så... Vill du uppmuntra er? Vara er själva. Om ni undrar varför jag skrattar lite ibland så är det för att jag ser ansiktena på alla som cyklar och kör förbi. Som bara aldrig har sett något liknande i hela sitt liv. Då blir man lite fnissig. Är ni ett par eller bara? Vi är ett par också. Vi är gifta. Med varandra. Vi lurade i folk att vi var syskon först. Det var ganska många som trodde att vi var syskon länge. Sen gifte vi oss och då fattade de ingenting. Gör det? Ja. Det är, ja. Ibland syns det mer, ibland syns det mer. Det är den här äktenskapliga irritationen. Nej, det stör inte. Ja, vi var rockstjärna. Och spela i Vansbro. Nu är vi här.
Allting eget. Det är bara musik och fest. Vi hoppas att det kommer att gå bra för er. Tack så mycket. Tack så mycket.